Då ska vi se. Figuren visar grafen till en tredjegradsfunktion. Hur många rötter har den här ekvationen? F av x är lika med minus 5. Det jag gör då för att hitta hur många rötter det finns, alltså rötter. Vi kan skriva rot eller rötter, det är detsamma som lösning. Så rötter, det är då lösningar till den här ekvationen. Så hur många rötter har ekvationen? Alltså hur många lösningar har den? Och Det är detsamma som hur många skärningspunkter det finns om jag drar en horisontell linje som går genom 5 och den här kurvan. Och Då ser jag ja, en skärningspunkt där. Så svaret här då. Svar Ekvationen har en Rot. Eller om man så vill så kan man skriva en lösning. då. Så. Men om det frågas efter rötter så brukar man svara med ordet rot. Hade det stått hur många lösningar har ekvationen? Då skriver man ekvationen har en lösning. Man brukar svara på ungefär samma sätt. Men de här orden betyder lösning och rot betyder samma sak.